Vem vinner den åtråvärda pokalen i Svenska Cupen? Blir det Gävle eller kanske formstarka Helsingborg som strålar av självförtroende? Nej, det känns som att vi har spelat en väldigt bra fotboll den här på hösten och vi känner att vi är formstarka och jag tror vi har större möjligheter att slå Gävle än vad de har slå oss. Det är tränaren Stuart Baxter som lyft Helsingborg och bedöms vara hemligheten bakom höstens framgångar. Jag tycker vi börjar redan hastigt över där efter sommarpålet där och vi börjar spela lite rakare spel med 4-4-2 och ändrar lite mer när Stuart kommer för lite nya detaljer som vi ändrar på spelet och formkurvan har bara stigit sen dess. Så jag känner att vi i laget har ett väldigt bra självförtroende och väldigt bra spel för tillfället. Gävle står i och med cupfinalen inför klubbens största match genom tiderna. Ja, det tror jag det är. Vi har ju 6 säsonger i Allsvenskan på meritlistan och som bäst en cupsemifinal. Så att en cupfinal känns stort i Gävles historia. Vad händer om ni vinner? Blir det kortege genom stan? Ja, vem vet. Men jag tror att laget är väldigt populärt hemma i Gävle. Det har verkligen de här 2 åren i Allsvenskan fått en stabil publik kring 5000. Så nog är vi populära hemma. Men om det blir kortege återstår vi att se. Men jag tror alla skulle bli väldigt glada om vi vann.